Konrad Homfeld, silvermedaljör, som vann den här motsvarande tävlingen förra året, visserligen på en annan häst, men i alla fall på hästen Maybe. Man kan säga att alla de här engelska ryttarna rider hästar från Europa. Det här är en irländare som är 12 år och som har varit med andra ryttare tidigare. Konrad Homfeld, titta på hans stil. Det är underbart, vill jag säga, att se en så elegant herre till häst över stora hinder. Men ett litet bakbensfel gör att han inte kan hoppa om med sin landsmanina. Där är han i mål, elegant som vanligt, men med 4 fel. Ja, och lutar åt att någon amerikan slutligen ska vinna den här världskuppen, det måste jag väl säga. Konrad Homfeld, även med de här 4 felen, ligger inte så dåligt till.